Jo, jag tänkte att vi kanske kunde ses någon gång. Bara du och jag. Förlåt. Har du någon vanlig hamburgare? Vi har yummy salsa, yummy bacon, yummy chicken, yummy cheese, yummy green, yummy burger. Vad är en yummy burger? Det är en vanlig hamburgare. Då tar en sån. Hej, frukostchef. Förlåt. Vi hinner inte träffas idag. Jag ska repetera med orkestern. Ja. Belinda, hon spelar klarinett i lågstadiet. Sen så kom det lite annat emellan, men nu har hon har börjat igen, så vi... Jag vet inte hur jag ska berätta det här för dig, men jag och Belinda, vi har...